får du 50% extra när du köper Duracell-batterier. Nu finns julens kontantkortsmobiler hos Tre till riktigt bra priser. Med Tres kontantkort ringer du för 0 kronor per minut inom Tre. Dessutom får du bonus vid varje påfyllning. På tre.se, i närmaste butik eller på 020 33 33 33. It's good to be three. Det är bara veklingar som blir sjuka och Monica tänker bevisa att hon inte är någon svag människa trots att näsan är som en kran. Vänner, här i Kanal 5 om en timme. Först ska vi över till Tom Bergerons studio. Klippen väntar. America's Funniest Home Videos. Alla önskningar kan uppfyllas på The Phone House. Alla önskningar kan uppfyllas på The Phone House. Golf finns med vår etanolmotor som ger 10 000 kronor i miljöbilspremie från staten. Skaffa julklapparna alla önskar sig på Elgiganten. Som en hällspis från Electrohelios för 4990 eller en tyst diskmaskin från Electrolux för 3990. God jul! McDonalds största hamburgare är tillbaka. Big and Juicy. Nu också med julmust. The Braun Multi-Quick Artist Range inspires you to turn even the simplest ingredients into culinary events. So why cook when you can create? The new Multi-Quick Artist Range from Braun. Om allt det du inte får. Du behöver inte köra med släpkärra, så du får aldrig veta om du är duktig på att backa med en sån. Du får heller inte träna dina armar och ben och får nog aldrig veta vad en skartkontakt är för något. Om du menar att du kan leva utan det, är du välkommen att ringa till Lisi på 0771 10 10 10 och beställa en hemmabio, en platt tv eller något annat. Så kommer Peter och installerar den. Lisi, det är enkelt. Just nu kan du köpa en Sony Ericsson T250i för bara 249 kronor. Du betalar 99 kronor i månaden och ringer för hela månadsbeloppet. Välkommen till Telenor-butiken. Se alla fantastiska julklappserbjudanden i den nya tidningen från Jysk. Till exempel ett bra fibertäcke från Maskott. Endast 200 kronor. Det är halva priset. Eller halva priset på alla Kronborg Lux handdukar. Till exempel storlek 50x70 cm för endast 25 kronor. Jysk. Ett bra erbjudande. Shake, shake, shake.
It's so thick. Really thick. Falcon. Riktig öl. Bakom luckorna i Sibas julkalender hittar du alla hårda klappar du behöver. Här har du morgondagens prissänkta klapp. Men skynda dig, priset gäller bara imorgon. Och på siba.se öppnar vi en ny lucka varje dag med ett nytt fynd. Siba, vi hjälper tomten lite mer. Varför nöja dig med ett vanligt doftljus när du kan få Glade Scented Oils? När lågan värmer den unika ytan förvandlas ljuset till en doftande olja som fyller hela rummet med väldoft. Och när oljan tar slut släcks ljuset. Glade Scented Oils fyller hela rummet med väldoft. Glade, en frisk fläkt i hemmet. Draftmaster ger dig möjlighet att vinna EM-biljetter och den ultimata afterworken på winafterwork.nu. Det här är Sture. Och så här har han låtit de senaste 18 åren. Kan man kalla det för sjukdom? Ja, det tycker jag nog man kan göra faktiskt. Han gör allt för att bli av med det. Men går det att bota? Detta är mer spännande än Hitchcock. Jaha, det verkar så. EKG, ikväll klockan 8 i kanal 5. Nej. Loved it. He gave me that fake smile and the thumbs up. He always does that when he's lying. Riveting. Call me later. Definitely. Ugly Betty, imorgon klockan 8 i kanal 5. Alla önskningar kan uppfyllas på The Phone House. Kanal 5 och The Phone House har gjort en härlig önskelista med bara hårda paket till dig på kanal5.se. Välj ut drömklapparna till dig själv och till en kompis. Skriv ditt bästa julrim och klapparna kan bli era. Tävla på kanal5.se. På köp och sälj på eniro.se kan du köpa allt och lite till. Välkommen till Sveriges största sajt för gratisannonsering. Kellogg's Allbrand med fiber. Ge den 14 dagar och den ger dig en bra magkänsla. Börja imorgon. Då har det blivit dags för mig, Dimitris, att önska er en riktigt skön tv-jul. Äntligen kom julen och alla som skaffade digital-tv-medium från Comhem kunde i lugn och ro se julens alla tv-program utan abonnemangskostnad fram till 1 februari. Varsågoda. Jultallriken med allt det bästa till alla er från alla oss på Findus. Där vinterkräksjukan, det är nog det äckligaste man kan få. Jag vet, vi åkte på den förra veckan. Ingmar berättar mer om den i kvällens EKG där vi också träffar Ebba von Sydow. Finns det trendiga sjukdomar? Men först firas det jul i Joeys gamla lägenhet. Hey, did you know that all burgers are not made from 100% beef? What? You sure? Yep. Well, all BK burgers are, but not all others. Man, that's... it's just not...